Joakim och Jonna Lundell går i väntans tider och nu är inte alls lång tid kvar innan dottern Lunabelle kommer till världen. Beräknat förlossningsdatum är runt 11-12 oktober, vilket betyder att bebisen kan kika fram lite när som helst, men det stoppar inte paret från att kämpa vidare med sitt hus som de håller på att helrenovera. Joakim och Jonna har haft en hel del att göra med huset och det var både svartmögel, fuktskador och en pool som kunde rasa ihop när som helst. Jonna beräknas föda en liten bit in i oktober. Bildkälla Jonna Lundell, Instagram. Då det är en hel del att göra som paret vill få klart innan bebisen kommer, så arbetar nu Joakims team 24-7 med renoveringen. Detta bidrar såklart till en massa stök hemma hos Lundells, vilket kanske inte är optimalt för den höggravida Jonna. Paret har därför kommit överens om att Jonna ensam ska flytta till Stockholm, fram tills att renoveringen är färdig. I parets hus borras, hamras och låter det dygnet runt. Bildkälla YouTube. Joakim kommer att stanna kvar och hjälpa till med renoveringen. Bildkälla YouTube. Joakim och Jonna beräknas att bli föräldrar en liten bit in i oktober. Kanske blir det till och med på Joakims egen födelsedag den 12 oktober. Bildkälla Jonna Lundell, Instagram. Jag är jättetaggad på att flytta till Stockholm. För som ni vet så ska jag flytta dit och bo där fram till födseln. Jag är less på att det konstant borras, hamras, låter, det är damm överallt och folk här hela tiden. Jag behöver att det är tystare och att bara kunna ligga och ta det lugnt i fred, säger Jonna. Nu är det många av parets fans som skriver och undrar om paret inte är oroliga att Jonna ska föda ensam i Stockholm, men det verkar inte vara någonting som paret oroar sig för. Välkommen till storstan, Jonna.